Hej alla allihopa och välkommen till ett nytt färskt avsnitt av 20 minuters serien. Jag heter Johan Lindberg här på The Swedish Gaming Vikings och framför mig och framför er så har jag ett indie-baserat spel, ett indie-utvecklat spel som släpptes 2012 på Steam och det heter Storm in Teacup. Jag har ingen aning vad det är för spel, jag har bara startat när den har funnits i mitt bibliotek ett tag. Så jag tänkte att vi tar och spelar det. Varför inte? Så att vi ska gå upp här. Jag stängde faktiskt av musiken för att musiken är väldigt hög. Och då hör ni inte vad jag säger. Men allt annat är på. SFX och allt annat är på. Så vi kör original level. Och kickar igång då. Okej. Okay. Det känns som att jag borde ha musiken på. För att jag tror det är ungefär halva spelet. Men det gick tyvärr inte att justera ljudet i den. Okej. Okay. Vad är det jag ska göra? Collect sugar and stickers. Okej. Okay. Hoppar vi dit. Oj, jäkla. Ja, ska vi se. Oj. En nyckel fick jag. Nej. Ah, nice. Då ska vi se då. Jaha, okej. Okay, det var första banan där då. Next level. Det här känns som ett mobilspel, men det kanske finns på mobil att få tag på. Men det är... Jag måste nog kolla upp det. Dit jag skulle. Jaha. Det var bana två. Vi kör vidare på bana 3. Det känns som att det borde bli gradvis svårare i alla fall. Men... Vad jobbig grafik för mina ögon kände jag att det var. Samma typ av blomma eller någonting i alla fall. Det var nog ingenting mer där uppe, så vi hoppar vidare. Aha, jag måste ha en till nyckel, verkar som. Ja, ska vi se. Och upp igen. Åh, herregud vad hemsk grafik. Ja, vi tog allting där också. Kör vi nästa, ska vi se då.
Okej. Okay. Jag dog jag första gången. Jag vill ju ha den där. Jag vill ju ha alla. Nej, jag får inte ens röra. Jag får inte ens snudda vid dem. Ja, då ska vi se. Nej, men kom igen. Så, nu. Okej. Nej! Jag sa att det skulle bli gravigt svårare, men jag trodde att det skulle bli så här svårt det där. Förbannat. Nej, nu fixar jag det. Nu fixar vi det. Kom igen nu. Ah, nu. Nej. Så är jag för snabb på tangenterna. Nu. Så. Aj. Och jag låser typ inte upp någonting. Ja, skit i det då. Det var ändå en jäkla tråkig bana. Okej, spännande. Jaha, okej, jag ska stänga av den förmodligen. Jag gör någonting med den där. Jag får tänka till lite grann. Det gillar jag. Det är inte bara att ta sig från A till B, utan man får faktiskt... Jaha, okej. Vänta, ska vi se. Varför man ska ta snöret där? Det är... Uh-huh.
Nu? Ja. Okej. Okay. Nice. Jag får inte röra dem heller. Så missar jag ju massa klistermärken dock, men ja, vi får skippa det då. Okej. Nice. Så då håller vi den nere. Så. Nej, jag tog inte ens alla sockerbitar. Jag vet inte vilka jag missade då. Nej. Jag fick ett extra liv i alla fall. Ska jag gå tillbaka nu? Nej, okej, jag behöver inte gå dit i alla fall. Men vi lär ju få göra om det här i alla fall.
Jag fick inte alla sockerbitar heller. Ja. Det var under jord i alla fall. Nej, sen såg jag allting faktiskt. Men har det klistermärket? Nej, kom igen då. Nej. Svår bana i alla fall. Okej, det här får bli sista banan då. Så ska vi säga då. 20 stycken sockerbitar ska vi ha. Och vi ska ha... Oj.
Sådär! Ja. I one go, okej. Jag dog ju en gång där så att jag fick inte alla. Men där avslutar vi det. Storm in the Teacup finns på Steam och det är ett indie-spel som släpptes 2012. Så det har ett par år på nacken, men jag tyckte det var väldigt roligt. Kändes lite grann som ett spel till telefonen. Nu kommer jag inte på namnet på något spel, men ja, det här hade fungerat väldigt bra som ett vanligt mobilspel, det tror jag absolut. Och vi ska faktiskt se här om det finns till telefon till och med. Vi söker på Google Play. Storm in a Teacup. Nej, finns inte till mobil, men jag tycker att det passar jättebra som ett mobilspel faktiskt. Men ja, gilla videon, kommentera gärna, besök vår Facebook-sida The Swedish Game Vikings, besök vår Twitch-kanal .tv/sleeperbulldog. Jag sitter där och streamar ibland. Vi spelar just nu Division och GTA 5, Star Wars Battlefront och B4. Så till nästa gång, 20 minuter serien. Vi ses. Hej då. Storm in the teacup.